Om jag nu vill hämta en fil från en FTP-server så finns det en väldigt bra lista i Unarchie, en bokmärkeslista. Här markerar jag Sunets Infomac-spegel. Och Infomac är en stor Mac-databas, en av de bättre faktiskt. Här får jag då upp en lista med alla mappar som den har. Och som ni ser så är namnen förkortade enligt någon slags Unix-standard. Jag går in i REC som är Recent, alltså de nyaste filerna som har kommit. Och så småningom så kommer då den upp här. Här kan jag sortera filerna då efter till exempel datum om jag vill.